そうなんだ。そうだ。よいしょよ。おや、ingen aning om vad som hände förra gången. Ska jag in här eller? Eller skulle jag in i den stora dörren? Det blir jävligt tyst här i alla fall. Nej, där kommer ljudet tillbaka. Kommer ju hända här. Känns det som. Fan händer där nere då? Det ligger ammo på någon grej också. Han har bara tre skott kvar den här. Ja, det gick att göra så. Fan vad bra. Jävlar vad fullt jag hade. Just det. Jag skulle väl sälja den där va? Fan. Stod inte han försäljaren här borta förut? Jag hade för mig han stod här. Ända tillbaka där borta. Ja, det blir för jobbigt. Kan jag kunna spara nu ifall jag dör? Slipper jag plocka upp alla grejer.
everything key. Fire her. Fan, ska jag komma förbi här? Jag har missat eller någonting. Här alltså. Fan, jag har ju fullt. Kanske jag tar den där. Kul. Fan, det är inte mycket han ökar livet med. Han ser trevlig ut. Måste dra den med spaken också. Fan, vad är det för vapen då? Fel knapp. Skulle ju behöva sälja lite ammo, eller vapen, så man får lite plats. Tre shotgun. Nu passar det ungefär. Vad jävlar snabba var. Och jag skjuter så mycket kratta. Så han. Ah, vad fan. Jävlar vad snabba han är. Nu dör ju hon. Vad fan visst. Ja visst, jag har den här i och för sig. Då är jag helt.
fan värdelös. Så lägger han upp pistolen på det här. Ah. Får börja härifrån i alla fall. Med henne. Helvete. Fan, ser jag henne ifrån? Jag lyckas alltid starta varje stream på ett strålande sätt. Annars är den ju bra. Den har ju lite... tryck i alla fall när man skjuter. Men den får ju fan börja röra sig lite mer alltså. Den är precis bakom den. Fan, kanske gör något med de här jävla klockorna. Ja, det är ju ryggen jag ska skjuta hans fall. Ah, shit. Men vad fan. Så lätt lurad var han inte. Nu kan jag lika gärna dö och börja om.
Ah, vart fan sitter den? Där. Fan vad dåligt. Klantigt att inte tänka på dem där. Vad heter det? Klockorna tidigare. Smart att ladda om precis nu. Det är överallt förutom på honom. Fan, lika bra att ta den här med. Fan ingenting heller. Vad nu då? Men vad fan han träffar mig nu då? Det är han. Äntligen. Fan vad det... Tyckte jag hade lite ammo innan. Nu har jag väl ingenting nästan. Men vad fan, det här har jag inte. Han är typ. Kommer bakom också.
all ammo. Guld behöver jag mer nu. Fan, kan man träffa honom nästa gång då? Långt åt helvete. Fan vad många. Så man kan locka ut dem. Kom igen då. Sprängde de sig själva eller lät så? Jajamän, fan vad skönt. Ah, där står han ju. För man står lite för nära dörren. Jag ska dö på en rad, det känns som. Han som lockar fram honom. Så det här är ju ett skämt. Jag har ju fan ingen ammo kvar. Nej. Fan, jag har ju ingen ammo. Damme någonstans, men det är jävligt skralt. Måste jag få dö på den röda eller? Kommer det bara nya annars? Om det funkar. Kom igen, det ser kort. Fan, sticker han igen. Nej, försvann ju. Det är inte sant. Precis när jag stod här. Fan. Det kommer ännu fler snabbt där också.
Åh, fuck. Ja, men det har. Skott kvar, ja. Men det finns en hel del i de här tunnorna i sig. Fan, kommer ju bara nya. Fan, jag fick ingen. Jag trodde jag skulle träffa två i alla fall. Så jävla guld där uppe. Spring nu, Ashley. Aldrig den där röda. Jävla skämt. Nu, äntligen. Ännu kvar. Ett skott kvar. Måste finnas andra nästan. Fyra skott kvar. Ge mig ammo, tack. Genom dörren där nere.
fan. Sjukt ställe. Just det, vad fan har de här på sidan då? Nej, det är bara där fienderna kommer ut såklart. Beordrar man henne och ställa sig någonstans då? Kommer inte jag ihåg. Wait. Så, var det. Ah, kommer de. Ja, men skoja du, jag har inte ammo till det här. Men nej fan, du måste ju driva. Fan ska jag lyckas med det här? Det här hinner jag väl aldrig göra, eller? Det är omattackerad också. Kom igen nu. Kom nu, Ashley. Åh, oh, trött jag blir. Tänk om man kunde slippa och släppa runt på henne. Man börjar ju också. Fy fan. Kvar den. Med den där granaten som man behöver. Vart är hon? Just det, hon väntar ju där. Det är ju källbra kanske. Där har vi granatjäveln också.
Nu är man ju inte ihop dem riktigt jävla bra alltså. Som de där går. Fan, nu blir de ju tagen. Det räckte alltså inte. Nej, men vad fan är det här? Seriöst alltså. Åh, trött jag blir. Ja, jag försöker hjälpa dig. Inte så jävla lätt. Fan har henne då? Jag vet inte vart du är. Där. Ja, skitsamma. Nej, det är inte sant alltså. Nu tar de ju henne och går ut med henne. Så jävla irriterande. Nej, fy fan, vilket jävla skit. Kollar du eller Johan? Vad fan ska jag göra? Fattar ingenting. Man får dö på den här jäveln på en gång. Fan, nu springer vi. Ashley. De kom ju ändå. Jag tänkte om det var den röda som triggade att de kommer, men det verkar komma i alla fall. Jag har ju liksom inte ammo för det här. Jag kommer inte förbi de jävlarna. Sen tar nu bara henne till fånga. Måste skjuta dem. Jag fick ju ner den där bron. Jag fick ju ner bron precis, men då blev hon döden innan jag hann göra något åt det.
Men det är ju guld i varenda en. Ge mig ammo istället. Wait. Fan, här glömde jag nog att ta bort. Ta upp för dem. De underlättar ju lite i alla fall. Guld hela tiden. Aja, men en värdefullt istället. Måste man nu. För helvete. Spring. Sjukt jävla löjligt. Ge mig bronorna för fan. Fan vad fort den kom. Ja, vad i helvete, det går inte att... Fan. Nu är jag på bron ner. Look, there's a crank over there. Nej, skojar du. Jag har inte ammo för det. Veva bara på den där jäveln. Fan vilken jävla situation här. Fan, det här är ju löjligt. Hur många ska de vara egentligen? Jag ska
ska man dessutom hålla på och kolla henne också. Fan. Kommer de inte alltså. Bara när jag kastar upp den. Fan vad det går långsamt framåt om det ska vara så här. Kommer krävas många streams. Så att det skulle vara kul i det här slottet. Fan man är hållna. Det här var nog tråkigaste partiet hittills. Thank you.
so I climb on the board on him. Kick, yes. 100. Nu får vi kolla på spring i alla fall. Jävlar vad långsamt. Nu. Stank. Hoppa ner nu så vi får springa och spara den här skiten. Nej men skojar. Hoppa ner bara. Hjälplös. Jag ska till höger alltså. Men jag kan spara här framme. Finns det någon ammo här eller? Jag skulle vilja ha en sån där. Försäljare. Kan bli av med lite skit. Där är han, eller? Ja, fan vad fint. Där kan jag spara. Känns som man ska uppgradera. Shot power på så många vapen man kan. Welcome. Got some rare things on sale, stranger. What are you selling? Kan jag använda den Red 9 Punisher säljare. Ah, I'll buy it. Thank you. Can arrive. Oh, yeah. Ah, thank you. Vad fan. Har Red 9 där den använder jag. Scope ska bort. Is that all straight? Thank you. De här kan jag sälja. Fan, jag skulle vilja hitta fler till den här. Den kan bli ännu mer värdefull. Is that all strange? Thank you. Is that all strange? Thank you. 142 000. What are you buying? Broken butterfly. Det är som en slags smile. Ja, det var det fan. Men jag har inte sett någon magnum ammo än. Just det, den där som var bra på långt håll. Eller var det? Nej, den shotgun jag har. 5. Den ska vi ha.
Is that all, stranger? I still... I'm not far from Nathan's plots. Kommer att missa den här ammon nu alltså. Måste ju gå. Nej, det går ju fan inte. Jo. Jo visst. Vad fan kan jag inte flytta på de andra? Jo. Så får det bli idag. Till att börja med. What are you buying? Capacity then. Is that all, stranger? Thank you. Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Is that all, stranger? Is that all? Thank you. Is that all, stranger? Thank you. So for me. Come back any time. Skulle man... Fan, nu står han ju igen. Vad fan gör de då? Bottle caps. Är det det jag gör här inne? Så är det någon slags special specialställe. Fan tog kartan vägen.
Jävla virvlar vi var här. Ja, fan, jag sparade den nyss då. Snabba. You all right? I'm fine! Leave me alone! Ashley, wait! Fan, vad skönt. Slipp man ändå på en stund. Kanske. Ashley! What's going on? What? Don't worry, Ashley. I'm coming for you. Tror du, ja. Fan, vad skönt. Kom lite framåt här. Alltid så konstigt det där. Du kan spara precis innan kapitlet slut. Eller efter. Hannigan, what happened? The transmission got cut off. Salazar, how'd you... We've jacked the line. We didn't want you telling everyone any unnecessary information. Where's Ashley? Ah... So she fell into one of our wonderful traps. We'll make sure we find her. Don't you worry about her. Oh yes, I let our miserable insects out for some exercise down in the sewer. Thanks. That should keep me company, 'cause boredom kills me. I look forward to our next encounter. In another life. Ja, fan ska jag nu? Dit. Alltså, jag fattar inte riktigt vad det där är. Alltså, övervåningen. Eller? Eller kan jag... Nej. Det stämmer ju inte enligt kartan. Måste ju vara en våning upp ju. Här är låst. Okej. Starta om streamen, eller? Taggar det. Ja, de här insikterna kommer antar jag.
That's diamond. Fanns kameran där. Okej, in där du bara får plocka upp något. Tar vi det första. Inget. Ändå insekter, inser jag. De är synliga jävlar också. Nej, trevligt. Man antar att jag kan sätta i den med saden. Det var bra. Hamnade mitt i hamnen. Nu kan jag sälja den sällan i alla fall. Eller är det inte Green Eye? Måste jag till den kanske. Men kan jag hämta något med ögon? Men hoppa upp det också. Så jag får slut på den. Blue eye.
not a plan. Det ska finnas någon nyckel eller någonting i den här vägen. Måste du ju göra. Ta vänster först där. Där är det enda grejer. Precis. Ah, vad fan. Att man inte har mer shotguns, men bara pistol känns ju mjäkigt mot de här. Just det, jag köpte ju aldrig Magnum när jag kom in på. Nu. Ah, där var han. Fan. Fan, jag är lite lurig den här. Jag skulle ta den där. Går jag rätt eller? Ja, måste jag göra. Kommer alltså en brasilianare och tittar på streamen också. Det var inte illa. Nu lär jag kommit nya. Ja, det verkar så. Ja, men vad fan man får lika fatt nu. Det är istället en big in Japan. Fan, jag klenar de här va? De här dog ju mycket snabbt. Ja.
skulle behöva lite... liv. Fan, han har lurats hittills. Ja, jag funderade också på det. Det känns ju som eftersom man får så jävla många sommar nu. Och eftersom man fick en sån precis nu också. Men fan, jag behöver herbs. Jag har en. Fan vad bra. Jag trodde jag hade slut. Man kanske ska ha taktik. Jag har ju shotgun shells. Kanske ska ta den igen. Kanske man kan spara lite liv. Fan vad många de har. Tog jag rätt shotgun? Ja, det gjorde jag. Jag ska sälja de andra sen. Det är mer än de här två. Ah, ja, det här orkar inte. Kul herb. Vaknar han till liv eller? Vad är inne här eller? Måste finnas en nyckel eller någonting. Eller? Ah shit, den är bakom. Luran. Vad fan är det där nu? Snyggt att han fastnade i luften. Jag ska tajma hopp eller någonting. Ja, vi är på vägen ut nu. Tillbaka. Fan, måste finnas en nyckel. Eller komma ut på övervåningen kanske. Ja, jag tänkte det. Fan, hur långt får jag starta om jag dör här? Det är så jävla svårt att avgöra distans på sånt här skit. Speciellt när kameran hamnar lite hur som helst. De andra två är ganska långt bort. För den där går väl mellan, va? Ja. Svårt. Känns ju tråkigt att misslyckas. Men den är igenom bara. Testa att stoppa i sådana där ice. Det är bara känt. Men vad hette de som har satt i... Allsöjden då. De hette något annat då. Men det var väl också några ögon. Nej. Jag har ingen liv.
Okej, nu är jag på övervåningen alltså. Där är ni igen. Ah, där kan jag hoppa över. Jag hoppades att jag skulle kunna gå tillbaka till en försäljare här först. Skönt med en herb i alla fall. Han stod där framme så det såg han bra. Så skönt. Eller är det någon fuling som står där? Nej, det är han. Okej. Okay. Nej. Ja, ah, jag ska göra det såklart. Mm, nice. Elegant mask. Vad fan drog de allihopa nu alltså? Jaha. Han låste dörren till det var. Han är inte kvar, men är han här inne kanske? Welcome. Men vad fan vill du handla? Sälja. Jo men vänta nu, han var ju för fan där uppe. Han tror jag börjar bli trött nu. Snurrar till det i huvudet. Vad fan? Nu var det ju öppet här. Nu så är det ju stängt. On sale, stranger. What are you selling? Ska vi se att den får sälja. Is that all? Thank you. Shotgun. Ah. Thank you. Ja, jag ska göra det. Innan jag kom på den när jag hade tryckt att det kan jag inte göra här inne. Come back anytime. Nej. Där. Jag testar med den här först, eller? Fan, 7 stycken sådana där fick jag. Stop.
Nej. Men masken då? Det ser ut som att den går att kombinera. Ska man spara den eller? Den där verkade ju vara klar i alla fall. Den kan jag ju sälja. De andra ögonen. Ska jag sälja dem också eller? Jag tror man kommer att ha nytta av dem. Ska jag spara? Vad ska jag spara? What are you selling? Spara masken. Den här då, den måste jag kunna sälja nu, eller? Ja, masken sparar jag. Butterfly lamp säljer jag. Vad säger du om de här ögonen då? Kan man spara dem eller? Den här kan man ju sälja i alla fall. Is that all, stranger? Thank you. Is that all, stranger? Den sparar jag. Det är en plats kvar, va? Jag spara green eyes. Ah, I'll buy it at a high price. Thank you. Spara eller sälja eye. Ja, det är sant. Vad är ah, green, yellow, red. Okej, okay. Ah, det är det de står för. Green, yellow. Ah, sorry, den andra sålde jag. What are you buying? Fan tog den vägen då? Ska man köpa den här eller? Broken Butterfly? Eller dröjer det länge innan man hittar Magnum Ammo? Samma. Vänta man. Nej, jag väntar med den tills man ser att det börjar dyka upp. Då kan man börja använda det. Det brukar vara ganska bra firepower i sådana. Is that all, stranger? Thank you. Is that all, strange? Thank you. 3 kvar. Passet vill jag spara. För den. Firepower där eller den här fire speed. Capacity kan man lugna sig med. Nej. Jag sparar pengarna. Nu tänker jag spara. Det har jag fan lärt mig. Från början av spelet. Man får sälja om allt och hålla på. Tänker jag inte göra nu. Här är han nu.
Så jag larmar folk. Satan. Fan, är det tunnan där? Ser den inte? Kommer jag inte åt den? Där bak är den. Fan, om jag inte kan dörren öppen samtidigt. Feg den jävla röda. Som kommer nära då. Nu slipper man ju tänka på henne i alla fall. Man jämför med andra stället. Det var lite liknande upplägg. Sköter man ju sig själv i alla fall. Nu har jag lite mer ammo dessutom. Han kommer jag åt. Han är röda då. Han tror att det är han som... Nej. Tror att den dörren skulle vara låst. När han är röd. Nej, vilken jävla feg. Okay.
Kommer han dra så fort han siktar mot honom eller? Kommer han försöka gömma nu alltså? Sprang han in där? Jaha, nu gick han ju ner. Fan är han då? Jävla fegis. Lite fel vapen för nästrid känns det. Åh, gulligt. Kan man dra upp nu igen eller? Att jag är bäst. Nu får man så jävla feg alltså. Jag kan väl aldrig träffa den här fan va? Det var där uppe den nyckeln, ja. Precis. Fan ska jag. Jävla spring fram och tillbaka. Okej. Okay. Följd eller? Fan, tredje och fjärde ser likadan ut eller? Vad fan inte riktigt. Aha. Vilken bild är den rätta då? Thank you.
Ah, internet. Giljotinen eller? Kan det inte vara. Fan, går det att stå det först? The sacrifice of six lives shown equate the chupa. Six lives. Alltså, tre ettor och en trea. Två ett två. Ja, det kan jag ju se. Ja, det blir också sexa. Den fjärde måste ju vara så i alla fall. Då måste ju den tredje antagligen vara så. Så första ska stå. Så. Nej, just det, man tror jag trycker okej också. Det gjorde jag inte ens förut. Så det blev rätt även om det var rätt. What a pleasant surprise. But I'm afraid it's Ashley we need. Not you, Mr. Kennedy. If you don't need me, then get off my back, old man. Did you say old man, Mr. Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only 20 years old. So you're just like all the others? A puppet of the parasites? Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas, are slaves to my will. I have absolute control. Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down. Oh. Get rid of our American friend. I'm almost taken. Fan vad dom då? Är de på andra sidan eller den här sidan? Jävlar vad folk.
No, into there. Fan vad den då? Drog de igen, eller? De som sköt Rocket Launcher. Fan vad de springer runt och fegar, alltså. In här eller? Allt annat brukar vara låst för fan. Fan är det då? Det var ändå låst. Vad fan? Fattar inte. Börjar om nu eller var det bara dem? Åh jävlar, det är där de är. Fan. Pistol var ingen höjdare för det där. Aldrig hinna. En granat för fan. Kan jag kasta den på dem då? Når jag dit? Men vad fan träffar bara en? Men där var väl inte ens dom förresten, var det? Ahaha. Ja, kortan kastade den då. Eller har de bara ett sått för dem? Kanske därför. Därför de försvann förut också.
Fan, det finns ju massor med dörrar här. Bara ner dit va. Precis. Det kan vara den andra dörren som har låst då. Måste så att den ena är ju här. Det är dit jag ska, tror jag. Måste det vara. Vilken var mer låst? Jag trodde jag hade alla. Hittat alla dörrar. Här var vi ju inne. Där var jag inne. Fan, det är inga fler dörrar. Jo, här. Den där kom jag väl ifrån. Den var väl i och för sig låst. Kanske bara så det var. Dörren tillbaka låstes upp. Ta den på en gång. Fan, jag tror jag ger mig här faktiskt. Jag får nog beslutet för idag. Blir det kanske någon stream emellan dagarna, tror jag. Nästa vecka ska jag försöka. Men vi säger så. Ha det bra, Johan. Vi hörs.